Jag heter Jesus Sommarström. Jag jobbar som kreativ ledare på Urban Deli. Jag är finalist i årets kock 2022. Jag tror att jag bestämde mig för att jag ville bli kock ungefär när jag var 14-15. Precis innan man skulle börja välja gymnasiet. Nej, men grejen var att min mamma var vegetarian. Maten var inte så jättestor del. Och så när man liksom blev äldre, var hemma hos kompisar och testade mat, så förstod man ju att det var en så här helt ny värld av råvaror och nya smaker. Och då tyckte jag att det var väldigt spännande. Det är någonting med naturen som gör att man känner sig lugn och rofylld. Allt är så levande i naturen, och det är det som gör att man själv känner sig väldigt levande. Det är någon slags trygghet också. För mig känns det liksom som en ynnest att få stoppa händerna i jorden och sen så tillaga grönsaker. Mina styrkor i köket är att jag är snabb och noggrann. För mig att vinna årets kock skulle självklart öppna nya dörrar. Det skulle ge mig en helt ny plattform där man skulle kanske förhoppningsvis både inspirera andra kvinnor till att tävla i årets kock. För 2 år sedan gick det inte alls som jag hade tänkt mig i finalen. Men nu är det revansch.